Klart. Ett. Två. Kör. Meter rätt till Conte öppnar halvvarvet på 24,0. Längre ner har vi fyra Pors, Zelda och Gay Teddy som kommer upp till sina 500 meter strax. De har öppnat halvvarvet för sin del på 2,04. Conte Bolangren upp till 1000 meter. Han har öppnat varvet på tiden 1:21,6. Sända upp till sina 1000 meter som de har verkat på 2,03,3. Thank you.